Bara man inte ska kunna ha nytta av någon annan cyklist så är det 12 meter mellan. Och är det så att man hela tiden ligger och försöker ligga nära ett hjul framför sig. The last two has just passed the free start on the first year, 2012, so they are on the way. Sista tunga kilometerna in mot mål här utifrån Berga. Får vi se hur lång tid det är då ner till tvåan efter Möller här. Inte så långt tror vi, men hon verkar att vara fort. Very, very proud of my education.